Hej allihopa! Nu är jag tillbaka med en ny video. Jag tänkte inte visa hur sen ni packar upp efterkläder. Idag ska jag visa något som många kanske tycker är lite dumt. Eller så här med att bry sig om andra ibland, att alla är lika mycket värda. Jag ska visa något som går mycket nu. En prideflagga som min bror och pappa köpte för de tyckte den var snygg. Så jag visar här prideflaggan som ligger på min säng. Ja, det är min bror som hjälpte mig att sätta upp den. Yes. Ja, för det ska bli en bra video. Sen är det ljust ute också. Det är nice. Fett nice. Kan visa det härifrån. Fint. Yes. Ja, så här ser den ut. Ungefär. Fina färger. Ja, det är för att alla är lika mycket värda. Ja. Alla ska ha ett lika bra liv. Sen gillar man ju inte alla. Nej. Sen behöver man inte bry sig om alla, men man behöver inte gilla alla. Men alla är olika mycket värda. Nej, alla är lika mycket värda och det är bra. Lika mycket värda menar jag. Inte alla är olika mycket värda. Alla är lika mycket värda egentligen, fast man inte gillar dem. Så är alla lika mycket värda. Ja, så här ser den ut. Ja, så här ser Pride-flaggan ut. Ja, då får jag tacka för att ni har tittat på videon. Gilla, kommentera, prenumerera, se på rynkor och dela så missar ni alla säger. Hoppas ni bryr er om alla. Så även ni som inte gillar min kanal, hoppas ni också får en bra dag. Hejdå.